Direkt efter matchen så kommer vi att dela en pris till matchens firare. Hon får ha på, som har fallit. Och det var matchen slut. I Sverige, du har en segrare. Bra i basket, flickor 99-00. 49-38, Onsala, Pride, Brasilien, Vigatjärnbara. Medan dagen tackar varandra, så kan... Henrik, du kommer fram till kontinuitet.